Hej och välkomna. Med oss i soffan idag har vi Sara Hellberg och Johanna Persson. Sara, du jobbar som undervisande bibliotekarie här på biblioteket och har ditt kontor hos oss också här. Och Johanna, du är universitetsadjunkt och jobbar med språkpedagogiskt stöd. Du sitter också hos oss på biblioteket här och har ditt kontor där, men tillhör rent organisatoriskt avdelningen studentcentrum, eller hur? Ja. Vårt samtal idag ska handla lite om hur vi har slagit samman våra två verksamheter och hur det nu främjar studenterna på ett sätt som vi tycker fallit ut väldigt väl. Sara, kan du bara börja berätta lite om vad är det för stöd som vi erbjuder från bibliotekets sida till studenterna? Ja, biblioteket erbjuder ju stöd i informationssökning, med referenshantering, databassökningar, källkritik och så vidare. Och det har vi ju erbjudit på lite olika sätt genom åren. Men 2012 så startade vi en sökverkstad som då var en drop-in-verksamhet i en datasal där studenterna kunde komma med konkreta frågor eller för att få hjälp kring en uppsats eller en inlämning och så vidare. Och det var ju då vi tyckte att det kunde vara bra att ha en fast tid och att ha en lokal där man liksom hade lite mer möjlighet att fokusera på studenterna. Är det enda stället som är det enda stället de kan komma och få hjälp, eller har vi? Nej, såklart. Vi erbjuder ju stöd via alla våra kanaler. De kan komma och fråga i informationsdisken, de kan mejla eller ringa. Men det här var ju liksom en möjlighet att ha en lite lugnare miljö där de verkligen kunde sitta ner och vi kunde fokusera mer på att hjälpa dem. Och Johanna, du har som sagt hand om språkpedagogiskt stöd här på högskolan. Du har till exempel hand om högskolans språkverkstad. Du berättar lite om hur ditt arbete ser ut. Hur jobbar du hos studenterna? Ja, jag kanske berättar om språkverkstaden just då. Och det var så att den tillkom vårterminen 2007. Och det var egentligen som ett led i högskolans arbete med det som man kallar breddad rekrytering. Alltså som ett sätt att, ska vi säga, tillgängliggöra högre studier till fler grupper, kan man säga. Och den har ju utvecklat sig såklart genom åren, och nu säger vi att den riktar sig till alla studenter som på något sätt vill utveckla sina skriftliga och muntliga färdigheter, främst då i svenska och i engelska. Och det betyder ju att det behöver inte vara, det kan ju vara studenter som siktar på att gå från ett G till ett VG, eller så kan det vara de som siktar mot ett G och behöver ett extra stöd för att komma dit, och så att säga. Det är en drop-in-verksamhet, precis som Sara berättade om sin verksamhet här. Och den är öppen 3 dagar i veckan, och det är i 3 timmars pass. Och det tycker jag är viktigt att säga någonting om platsen. För precis som du sa, Kristel, här så är ju mitt kontor här på 4:e våningen i biblioteket. Och där ligger också då språkverkstaden. Och det tycker vi är en miljö som är väldigt tilltalande. Det är en miljö där studenterna befinner sig i sina studier. Det blir så lätt för dem att sticka in huvudet och fråga någonting om de behöver det. Ja, vad får vi för vanliga frågor? Det kan vara högt och lågt, skulle jag vilja säga, men sådana här saker som handlar om, ska vi säga, akademiskt skrivande, som till exempel, ja, vad ska jag tänka på när jag skriver ett abstrakt i min kandidatuppsats? Eller så gäller det rent språkliga företeelser. Ibland så kommer studenter in efter att de har fått kommentarer på en skriftlig inlämning och har undringar kring vad betyder det när min lärare skriver MB, som då handlar om meningsbyggnad. Så allt möjligt, kan man säga då. Bollplank och så. Ja, absolut. Så under många år så har vi haft 2 olika verksamheter, fast som kanske ändå har gått in lite i varandra. Och sen så slår vi ihop oss. Berätta lite om det här. Hur kom idén till det och hur har det? 2016 så provade vi att lägga ihop sök- och språkverkstaden på en av de tiderna som Johanna erbjöd. Och det
funkar väldigt bra, tycker vi. Men anledningen till att vi valde att göra så var ju att vi upplevde att vi fick en del frågor, båda två kanske, som gled in på den andras område. Att det liksom var lite svårt för studenterna kanske att avgöra vem man skulle fråga om vilka saker. Och att det kändes också lite tråkigt att vara tvungen att hänvisa dem vidare med sina frågor till en annan lokal och en annan dag och tid. Liksom. Och så visste man ju inte, liksom, kommer de att söka upp då? Det? Nej, och det var det ju säkert många som inte gjorde, tänker jag. Precis, när man hänvisar vidare så stannar det där. Liksom, att man vet inte vad som händer med de där frågorna. Ja. Nej, så att vi tänkte att det kanske kunde vara bra att testa att jobba tillsammans. Och att studenterna då skulle ha mer en väg in till hjälpen. Så att man kunde hjälpas åt också lite grann kring de frågorna som kom. Och ge ett mer mer helhetsstöd kring frågorna. För de är ju såklart väldigt relaterade, det som vi kan. Ja, det överlappar ju våra områden och vi tycker väl, eller ja, nu säger jag vi, men i alla fall jag tycker att det är någonting som man märker att man har gått utav även i undervisningsdelen och andra handledningstillfällen, just det här att det kommer upp frågor som överlappar och då det var ganska naturligt, tänker jag. Precis. En naturlig utveckling på något sätt. Mm. Så för studenterna så tänker vi att det såklart har varit positivt att möta två verksamheter under ett tak liksom, vid samma tid. Och du var kvar de andra två tiderna för språkverkstad. Det har jag. Så ser ni några andra sådär vinningar som har kommit på köpet? Ledande frågor. Ja, nej, men absolut. Alltså, jag tycker att man är mer än positivt överraskad, både på ett yrkesmässigt plan. Alltså, det är ju sådana saker som att jag får en fördjupad förståelse över vad Sara och även de andra bibliotekarierna som bemannar då sökverkstadsdelen, vad ni gör. Alltså, dessutom så kan jag ju faktiskt plocka upp vissa saker som jag kan ta med mig in, som sagt, i både undervisning och handledning. Sen vid något tillfälle när jag inte har tillgång till er där i något av språkverkstadens övriga tillfällen, så kanske jag kan svara om det är lite mer grundläggande frågor till exempel. Så. Absolut. Så det tycker jag är en stor vinst också. Och sen upplever jag nog att studenterna på något sätt, alltså det kan ju vara studenter som kommer och söker specifikt mig när de kommer dit, men sen så upptäcker de så att säga att jaha, nu var det just, ja, det var en bibliotekarie här med då, som, ja, men då kan jag ju ställa frågor om referenshantering också. Så. Och även om de då inte vet om vad vi gör där när vi sitter två personer där, så kan ju jag då säga, än att jag ska ta en, särskilt om det är lite mer intrikata frågor när det gäller då kanske databassökningar eller annat, så kan ju jag ropa då på, ah, men du Sara, skulle inte du kunna komma hit och hjälpa oss med det här? Så det vidgar ju också studentens liksom, idé om vad vi gör, tänker jag. Precis. När kommer studenterna till er? Igen, eller under hela sin utbildningsgång, kan vi väl säga. Vi var ju inne på det lite där i början, men allt från första terminen till när de skriver uppsats. Och både för att få hjälp med en konkret fråga eller för att få sitta och jobba i en lugn miljö med möjlighet att få hjälp. Och jag kom på, jag glömde kanske säga det förut, men det är ju då vi är ju fem bibliotekarier som turas om att bemanna sökdelen av verksamheten. Så det är då funktion utbildning som jobbar med undervisning i informationssökning för högskolans studenter. Så det är då vi som har delat upp de tiderna mellan oss. Och vi tittar nu efter den här sammanslagningen. Hur ser det ut med besöksantalet? Har det kommit fler studenter till oss nu, eller hur? Ja, det är ju, om man jämför då VT 2016, när vi startade med den här vårterminen 2017, så är det ungefärligt en dubblering av antal besökande. Vilket vi ju är jätteglada över då. Så det är det ju. Och jag skulle säga att, vad var det när vi tittade, så är det ungefär hälften utav dem
för 2017 nu, ja, som kommer till oss, de har frågor till oss båda. Mm. Antingen att de har vetat om det från början när de kommer, men också då att vi har liksom sett att men okej, nu behöver vi ta hjälp av varandra så att säga. Mm. Och det tycker jag är en ganska intressant siffra på något sätt. Mm, absolut, för det blir ju på ett år då, eller hur? Bara. Ja, precis. Och vi hade ju också en tydlig ökning på försökverkstans räkning då, hur många frågor vi fick när vi var själva då, kontra hur mycket frågor vi fick när vi körde språk och sök tillsammans. Så där hade vi en stor uppgång, och sen har vi då också då sett en ökning sedan vi började köra tillsammans. Så att, jag tror att det kan vara en följd av att de som kommer kanske inte, ibland vet man inte riktigt vilket behov man har förrän man väl har börjat prata med någon liksom. Och så kommer man för att träffa dig, och sen så bara, ah, där var Sara också. Eller så kommer man för en ren informationssökning, och så bara, men där satt du, då kan jag fråga om det här och det här. Så att det, och det positivt. Tror jag också är sådär, det blir lite ringa på vattnet, tänker jag. Att om man då första gången man uppsöker språk- och sökverkstaden, så kanske man har en fråga till Sara. Men så upptäcker man då som sagt att men okej, där fanns ju också Johanna där, som håller på med språk då. Och så ställer man en fråga, och då tänker jag att då kanske man väljer att nästa gång man har behov av de här tjänsterna, så kanske man väljer att komma just på torsdagen, eftersom man vet att ja, men då finns det ju två kompetensområden som deltar. Så att, ja. Precis, och sen som du sa, jag brukar säga att vi är de här opartiska personerna som... Precis, det tror ju vi upplever ju att det är positivt att studenterna har liksom en icke-betygsättande kompetens att liksom fråga om råd. Att vi vet ju liksom inte hur de presterar i övrigt, vi sätter inga betyg, utan vi finns ju där liksom för att hjälpa till där de behöver och peppa och tipsa och ge råd. Och de behöver liksom inte känna sig, precis, att jag tror att de är inte rädda för att ställa liksom dumma frågor, för det är absolut det de är välkomna att göra. Vi svarar på både liksom små frågor och större resonemang kring skrivande och sökningar. Ja, det är verkligen hela spektret, från hur man fixar en synumring i Word till hur man fixar en referens och söker en databas eller formulerar någonting på engelska. Mm. Precis. Och sen så tänkte vi ju, vi ska ju även utvärdera mot studenterna, tänkte vi göra i höst. Fråga lite grann hur de upplever den här sammanslagningen eller den här gemensamma hjälpen som de kan få. Och lite kring vad de önskar sig eller vad de tycker funkar bra och om det är något som funkar mindre bra. Så då ser vi att det skulle kunna bli kanske någon ökning av tid eller så, men de är väldigt positiva. Det vet vi inte i nuläget som det ser ut. Man kan väl säga att det är väl alltid önskvärt, men det är ju såklart som så mycket annat som beror på vad som konkurrerar om tiden. Precis. För er studenter som eventuellt ser det här, så är det alltså varje torsdag mellan 12 och 3 i språkverkstaden. Det är där det händer. Välkomna dit. Mm.